Nu är inspelningen av nya expedition Robinson i full gång ute i den karibiska övärlden. Programledare för i år är Paolo Roberto. Nu när du är programledare för ett av Sveriges mest sedda program, känner du dig nervös inför att leda det, eller är det bara roligt? Nej, det är bara roligt. Ja, men, vad kan hända då? Liksom? Det är som min frus mormor alltid sa, det är bara här i världen. Det är bara kul där. Det är liksom, ska man börja tänka på andra saker, då blir bara livet jobbigt. Vad jag kan tillföra som programledare som jag tror nytt, det är att vara idrottsman. Att kunna prestera på topp när det gäller. För det här är ju deras... Liksom, alltså 8000 människor sökte och vi valde de här. Och nu vill man ju verkligen att de ska prestera på topp. Vara sitt bästa. Och det tror jag att jag kan hjälpa till att liksom bygga. Också det här med att vara utan mat som gammal boxare. Att gå utan mat länge. Jag vet hur det känns. Liksom. Hur känns det då? Det finns få människor i den civiliserade världen som förstår hur jobbigt det är att vara hungrig konstant. Det är en enorm press psykiskt och även påfrestande för närmiljön. Va? Det är svårt att vara trevlig när man inte har någon mat i magen.